Så vädret denna årets kortaste dag. Idag så passerar en högtrycksrygg över landet och det ger ganska klart och soligt väder utom längst ner i söder. För där finns det dimmoln. Just nu ligger de ungefär genom mellersta Vättern och de rör sig sakta vidare söderut. Och de här dimmorna, de är lokalt underkylda och kan på sina håll sätta sig på vägbanan och då blir det ett rejält halt. Övriga delar av landet får klart och soligt väder. I de västra fjällen så mulnar det nu västerifrån i samband med det här nederbördsområdet som kommer in. Och från i eftermiddag eller kväll så blir det snö i fjällen. Temperaturen den kommer att ligga på någon plusgrad här nere. I övrigt 2-8 minusgrader, lokalt något kallare. Måttliga nord- eller nordvästvindar utom på Karlfjället där det kan bli hårda vindar från Jämtlandsfjällen och norrut från i eftermiddag. Och rapporten återkommer klockan 8 och då blir det sport också. Över till Malmö nu. Alla är från sport. Förlåt, vi sitter och pratar om intuition, ja, men det ska vi prata om en liten stund. Det fängslar verkligen, har vi. Det ska vi göra.